Jag kommer från den norska radiokanalen Skansat. Mm. Förstår du norsk? Ja, hyfsat bra. Det är bra. Det är inte som danskan. Nej, det är inte som dansk. Nej. Har du artister i Norge? Har du varit i Norge? Jag har varit på en festival i Norge. Jag har varit och jobbat under antiktiden i Norge. Mm. Och sen har jag varit på en melodifestivals gala som var utomhus vid någon jättefin park. Och det var 2006 om jag kommer ihåg rätt. Så efter att du hade vunnit Eurovision Vi alltså är bjuden för att sjunga vid den här turnén som de gjorde då. Mm, mm. Vad har du att säga till norska lyttare på Skansat om din låt i år i Sverige? Ja, gud. Först och främst så hoppas jag att jag vinner. Mm. Och att jag får lov att bli en väldigt glad och en stolt representant för Sverige. Jag hoppas att folk tycker om låten, även om den inte vinner, att den kommer hamna radiostationerna ute i Norge, att de får njuta utav den. Survivor för mig betyder väldigt mycket, för att jag känner mig som en överlevare i livet. Så många andra människor faktiskt, så att, jag hoppas att de njuter av låten. Och du kommer också överleva denna ukan? Ja, alltid. Lycka till. Tack så hemskt mycket.